Vi ska nu gå över till att prata om en annan, ska man säga, verkligen populär kulturstarksinsats, nämligen friskvårdsplatser. Och då skulle jag vilja välkomna Johanna Lindgren från Kalix och Anton och Niklas också från Kalix och Ismo från Haparanda, som alla har haft friskvårdsplatser. Olika varianter. Ja, vem ska börja? Ja, men börja du, Johanna. Ja. Berätta lite grann om din friskvårdsplats. Jo, jag jobbar som sånglärare i Kalix på Kulturskolan. Johanna Lindgren heter jag. Och jag har haft en sångelev genom det här projektet, Kulturstark. Och det har då varit en tjej som går i årskurs 9. Och hon har då på grund av psykisk ohälsa varit borta väldigt mycket från skolan. Och blivit då sittandes hemma. Intresserad av sång, främst då med musik också. Och de här träffarna som vi har haft har väl kanske då inte varit regelbundna på grund av att hon har varit så pass hon har helt enkelt inte orkat komma. Och jag har haft hennes tid i mitt schema med väldigt mycket tid, alltså, så att jag har varit fri runt omkring. För att det har tagit mer än en halvtimme. Våra träffar har oftast blivit kanske en och en halvtimme. Och då har det blivit så att jag har som fått hämta henne också. Om hon har varit på skolan så har jag kunnat hämta henne från skolan. För annars skulle hon inte ha tagit sig hit. Jag har också hämtat henne hemifrån. Vi har ofta börjat med lite fika, mellanmål. Och ja, men ungdomar är ju olika, men den här flickan var ju väldigt verbal och väldigt pratsam. Så att det var ju väldigt mycket samtal och jag har fått lyssna mycket på henne. Och så har vi sjungit såklart. Men egentligen har sången kanske blivit en tredjedel av all tid vi har spenderat tillsammans. Sen har det varit socialt, kan man säga. För mig har det varit tvungen att vara flexibel. För att jag har ju inte vetat egentligen innan om det blir sång med henne eller inte. Och kanske med väldigt kort varsel så har det kommit ett sms att nej, men jag orkar inte komma för att jag är så trött. Men det har krävt, kan man säga att det har ställt lite andra krav på dig än jämfört med en vanlig... Jo, vanlig musikelev eller en vanlig sångelev. Det här hade aldrig fungerat om inte jag schemamässigt hade kunnat ta in henne på en eftermiddag och ha henne så pass lång tid. Just det. Men, Kiki, du hade en fråga. Kiki Engqvist, varsågod. Just det, Johanna. Men det bröts för mig, så jag måste... Hur lång tid räknar du av att det här... För jag menar, just i din planering, hur lång tid tycker du är en lämplig tidsaspekt? För jag menar, det är ju ingen 20 minuters lektion vi pratar om nu. Hur mycket tror du att man bör sätta av till en elev med den här problematiken? Alltså för mig har det varit så att jag har som räknat 30 minuter i veckan. Men det har inte blivit varje vecka. Utan det har blivit... Jag vet inte hur många gånger vi har träffats, men det blir ungefär en och en halv timme varje gång. Tack så mycket. Och det är ju inte alltid det fungerar schemamässigt att ha det på det sättet. För att man kanske inte har möjlighet, men under det här pandemiåret så har det fungerat för mig att ha så. Och jag har ju kunnat vara flexibel och när hon inte har kunnat komma, då har jag kunnat jobba med annat. Så att det är inte så att jag... Nej, men det har ju funkat ändå, tycker jag. Men det är inte säkert att det funkar lika bra det här läsåret, men... Då tänker jag också att hon börjar gymnasiet och kommer att ha 3 minuters promenadväg hit till kulturskolan. Och då hamnar vi i ett helt annat läge. Så hon kan komma själv. Jag behöver inte åka och hämta henne från friskolan. Men sångmässigt ska jag nog kanske ändå säga en halvtimme. Både för om eleven tar sig själv, för samtal är viktigt. Men sången har också varit viktig för henne.
Mm. Jättebra, tack. Mm. Ismo, jag skulle vilja kontrastera ändå med din. Du har haft en kille i en liten ensemblegrupp. Kan du berätta lite mer om det? Hur din planering har och utförande har gått till? Hej på er allesammans och tack för det fina programmet. Jo, jag fick ju en förfrågan där att ta in en elev på friskvårdsplatsen här. Och då tänkte jag, ja, hur ska vi göra det här då? Men då i samma klass så hade jag ju två elever som gick på kulturskolan som spelade lite bas och trummor med mig. Och jag tänkte att jag ska försöka få in killen där i den gänget så att säga, för att de kände lite varandra. Och då var jag de här två killarna, ta med den här killen och komma och sitta och lyssna och titta vad vi pysslar med där. Och jag tänkte att det kanske fungerar på det här sättet. Så han kom ju där och han var med och lyssnade när vi spelade och pratade mycket. Och ibland spelar vi och ibland spelar vi inte, och vi satt och pratade och gjorde lite olika saker. Och han kom sen varje gång med de här två andra killarna, så det blev som ett litet gäng som kom en gång i veckan. Och till slut så började jag fråga lite att skulle du vilja vara med och sjunga eller spela eller bara göra någonting i den här bandet. Och han var ju lite musikintresserad av, och sången var ju lite som han som ville som satsa lite på. Jag tänkte att vi kan ju börja sjunga och så kan vi andra kompa, och jag hjälpte till med sången, så vi tog väldigt enkla sånger i början. Och han var ju glad liksom och kände sig liksom, fick lite, hur ska man säga, lite självförtroende att ja, men det här kanske jag kan fixa och sånt där. Så vi jobbade mycket på det, att som ett litet band helt enkelt. Att vi spelade tillsammans enkla låtar, han fick vara med sin sång på sitt sätt liksom, inga krav desto mer. Och till slut så började han sjunga med mig, och sen fick han börja välja sånger som han ville sjunga. Och ja, på den vägen så har det rullat på. Jag tycker det har funkat jättebra. Killen har blivit glad och positiv. Och man kan glömma bort det dåliga för en stund när man är tillsammans där och spelar. Känner sig en i gänget. Känner sig viktig och sedd och sådana där krav. Inga speciella krav, utan jag sa bara att vi gör det så gott vi kan och försöker hitta ett fungerande liksom koncept. Och tanken var väl också så småningom att kanske spela ut någonstans och göra en liten gig. Men så långt kom vi inte på våren, men att kanske till hösten till nästa gång. Så att det har varit jättepositivt med den här friskvårdsplatsen faktiskt för den här eleven. Så. Ja, ja. Och du och Johanna och även Anton, har det gemensamt att ni har draftat, liksom ni har värvat och ni har sett det här behovet hos en elev och själv, inte genom liksom elevhälsan eller något liknande, utan du såg till exempel Ismo att den här killen skulle må bra av att hänga med och ha ett sammanhang. Jo. Jag fick en liten tips att den här killen skulle man kanske behöva jobba, ta med i något sammanhang. Ja, precis. Vi ska förtydliga, vi har fått in en fråga via chatten vad en friskvårdsplats är. Anton, skulle du kunna tänka dig och berätta vad det är för någonting? Ja, ska jag berätta? Jag tänkte det här på med att drafta. Jag blev kontaktad av skolkuratorn helt enkelt. Att det var en tjej på gymnasiet som ville ha ett stort intresse att spela trummor. Och ville spela trummor. Inte så verbal tjej, men ja, jag sa att men kom och prova. Så de kom, både kuratorn och den tjejen, och testade. Så satt vi en stund, kanske en timme, och lekte runt på trumsättet. Hon tyckte det var jättekul. Och sen bokade vi en tid och sen har vi spelat. Och vi har inte varit så... Det kanske är olika från person till person. Hon är inte så verbal, så vi har mest spelat. Jag har känt att det har varit mer en öppen dörr. Hon har kunnat komma och spela sin lektion och övat och tyckte att det var roligt. Mm. Ja, men precis. Det har varit ganska prestigelöst på det sättet.
Och friskvårdsplatser var som ett koncept kan vi säga. Jag tror att det finns lite olika namn på det runt om i Sverige. Vi har valt att kalla det friskvårdsplatser. Och det handlar om att man kan se en elev med ett särskilt behov som kostnadsfritt inte behöver gå den vanliga vägen att ställa sig i kö eller anmäla sig till en kurs, utan man plockar bara in den här eleven. Precis. Helt enkelt. Bra. Utanför systemet, utanför det kostnadsfritt framför allt, kanske vi ska förtydliga. Och det är då det här projektet Kulturstark som bekostar den platsen och även som kulturskolorna ansöker om att vi vill ha x antal friskvårdsplatser till vår skola. Och då kan vi ge bidrag till det. Mirja, varsågod. Tack, jag kan bara komplettera från Haparanda det att vi har haft även särvuxelever som har varit på friskvårdsplatser. Och det har enligt läraren där på särvux som frågade att är det möjligt för musikintresserade elever och spela och göra musik och så vidare. Så att då kunde vi ta det genom friskvårdsplatserna. Och det var väldigt betydelsefullt för de här eleverna. En rolig händelse var ju det. Kai som inte längre jobbar hos oss hade de här särvuxeleverna, gitarrist och spelade in. En kille ringde till Kai och sa att jag får inte jobba för att jag har corona, men jag kommer på gitarrlektionen. Det kanske understryker vikten, hur viktigt det här var för den personen. Ja, tack. Nu ska vi se. Alltså jag är lite förvirrad här. Niklas och Anton, kan det vara så att den som nu inte har pratat... Hej, jag är Niklas. Ja, men bra. Tack, för ni har... Jag tror det var en växling mellan mig och Anton kanske. Ja, för att vi har en annan, Anton Sandberg, det är någon som är inloggad på din dator som vi nu, mycket förvirrat. Men nu har vi dig i bild i vart fall, toppen. Ja. Tack, välkommen. Hej, hej. Niklas heter jag, jobbar på Kulturskolan i Kalix. Det är lite diverse grejer, men jag är också med då i det här projektet att ha en friskvårdsplats och undervisar en elev i piano. Jag har en gymnasieelev då. Jag fick höra om det här projektet och det var nästan lite tur också, för i samband så stötte jag på en elev som höll sig på kulturskolan och bara var här som ingen riktigt visste vem det var. Så pratade jag med eleven och det fanns ett intresse för att spela och det fanns ett intresse för att spela men ett intresse för att inte gå hem också. Så då... Jag gick inte genom elevhälsan utan jag bara drog in den här eleven helt själv. Och lektionerna har varit också så här väldigt kravlösa. Vi spelar, vi pratar mycket. Det var väldigt mycket prat, så för många andra också att vi har pratat mycket. Om goda sömnvanor och om att äta bra. Det har blivit mycket sånt. Vi har många gemensamt. Och animefilm hade ni som ett gemensamt intresse. Vi lyckades komma överens om att vi delar intresse om att kolla på japanskt tecknade serier, alltså anime. Och då har vi ju som utgått ifrån det gemensamma intresset när vi har valt material till lektionen. Eleverna har fått välja allt material och sen ibland har det varit riktigt svårt, men vi har som fått anpassa det så bara klarar vi av att spela. Och det har funkat som motivation, alltså. Det ska bara vara kul. Och det har varit väldigt kul. Vi har haft fredag som sista lektion bara för att få avsluta en skolvecka med att bara ha kul och trevligt. Och vi har fika väldigt mycket och jag har också skjutsat hem eleven för de som varit efter skoltid och så här. Bussar har gått. Så jag har också kört hem eleven efteråt. Ja, just det. Det kräver en del flexibilitet. Panthea ville ha en fråga. Allihop här egentligen, för ni har alla pratat om att ni har lagt ner väldigt mycket tid på att prata med eleverna. Och då undrar jag, för det jag har hört tidigare har varit att det finns en liksom rädsla för lärare som är involverade i friskvårdsplatser eller liknande aktiviteter. Att man liksom går över från
en lärare till terapeut och att man liksom börjar se sig som, alltså man tar någon form av ansvar för det. Hur ställer ni er till det? Alltså tänker ni ens i de tankarna eller blir det jobbigt för er någon gång? Jag har bara tänkt mig som en vanlig medmänniska. Bara kunna samtala öppet om det. Att det har varit en tuff vecka. Det har varit svårt att sova. Jag har nog inte känt den pressen om att man har tagit över det. Det har varit något annat än en medmänniska. Okay. Jag vet inte. Nej, jag håller med om det. Jag tycker att jag har lyssnat mycket. Ja, samma sak också. Ja, men inte något terapeutiskt utan mer bara att man en vuxen lyssnande sitter bredvid och att man bara finns där. Att man finns till, ja. Malin har räckt upp handen. Jo, jag tänker att lyssna och vara en vuxen som finns i andra människors liv. Det är väl en del av att försöka bryta den här tabun om att prata om psykisk ohälsa. Vi kan ju inte överlåta alla samtal med människor som har dåligt till människor som är utbildade terapeutiskt. Jag tänker att vi måste ju bryta just den tanken. Att alla människor ska våga prata om hur man mår och varför man mår som man mår. Ta bort tabuet från det. Ja, precis. Åsa Gustafsson. Ja, jag tänker bara att jag har ju också haft någon friskvårdselev som har mått väldigt dåligt. Men det är ju liksom ingen klar gräns mellan friskvårdselever och vanliga elever. Det finns ju jättemånga elever i vår ordinarie verksamhet som mår psykiskt dåligt mer eller mindre. Och till och från. Och det kan man ju... Det gör ju vi vuxna också. Liksom. Så jag håller med Malin där att vi måste avdramatisera. Vi är bara medmänniskor. Så att vi behöver verkligen inte vara terapeutiska utan bara vara medmänniskor. Och bara ha en vuxen att prata med är jätteviktigt för unga människor. Speciellt om man mår dåligt. Och jag menar, vi slussar ju vidare dem om det är. De ska ju inte liksom gå till mig om de har självmordstankar. Då måste de ju förstås uppsöka en klinik, och det där vet ju vi, så det skickar vi ju vidare dem. Flera av oss har ju en sån här första hjälpen utbildning för psykisk ohälsa också, men även om man inte har det så har vi ju sunt förnuft de flesta av oss, så jag tänker inte att det är något problem. Ismo, du, jag tänker på när vi pratade i telefon inför det här webbinariet, då sa du citat: jag gör ingen grej av det. Kan du utveckla det lite grann? Ja, precis. Ja, man behöver inte göra någon grej av det. Det är ju en medmänniska man möter som alla andra. Liksom. Man gör en träff tillsammans, man pratar tillsammans, man spelar tillsammans och man känner den där att man är tillsammans. Man gör någonting tillsammans och är en medmänniska helt enkelt och stöttar och hjälper till så gott det går. Det är inte konstigare än så. Just det här med prata. Det är klart man ska prata. Man kan prata om allt möjligt. Liksom. Med ungdomarna så är det ju. Prata om de vanliga allmänna sakerna som händer just här och nu. Och idag så att säga. Och vad de tänker och vad de funderar. Och så utvecklar man den pratet så att säga. Så att. Ja, jag vet inte. Jag tror du, precis. Och jag tänkte också att det var när det här, hade en ganska avslappnad attityd till processen att den här eleven kom in. Och du skapade ett utrymme för den eleven att delta i det här. För jag frågade, ja, men pratar ni med elevhälsan och pratar ni med föräldrarna? Och då sa du det där, nej, men jag gjorde liksom ingen grej av det. Utan det kom med här. Det behöver inte vara svårare än så. Nej, det blev ju som det blev. Jag vet inte, jag gillas inte börja gräva något desto mer i det hela. Utan jag tar eleven eller människan här och nu och som den är och försöker få liksom den här tilliten att vi kan vara tillsammans, vi kan prata tillsammans, göra saker tillsammans och känna någon slags samhörighet. En stund för samspel, en stund för stunden och vara bara. Det var viktigt för den här killen att träffas en gång i veckan 30 minuter och bara vara sig själv så att säga.
jag vet inte. Sen när det här problematiken, om det blir så här att det är någonting allvarliga grejer i bakgrunden, då måste ju några andra som kan det bättre. Jag är ju bara en musiklärare, inte en terapeut eller en psykiater eller psykolog, utan jag är bara här och nu en vanlig människa. Så. Och det är också när vi pratar så förstår jag ju att den här personen, det gäller ju er alla. Att ni har pratat om att de personerna som har funnits på de här friskvårdsplatserna har vuxit i att få utöva den här kulturyttringen eller liksom spela instrumentet eller sjunga eller vara med i det här sammanhanget. Att ni kan se att det har varit bra helt enkelt. Det är ett så himla fint samtal som man känner sig hemskt som säger att nu måste vi börja runda av. Men jag tänker vi har fått ett tips i chatten från Marcus Forsberg om att Folkhälsomyndigheten har en e-utbildning som heter Ledare som lyssnar. Så det var ju ett superbra tips. Just det. Sen ska Paula, Västerbotten har ju inte varit med på våra MHFA-utbildningar. Vi har alltså, väldigt många av oss har genomgått en MHFA-utbildning som är Mental Health First Aid, som vi har gjort i samverkan med regionala folkhälsan som har haft utbildade. Hur blev det där? Ja. Och vi har, väldigt många av oss har gått den. Det är en 2 dagars utbildning, väldigt, väldigt intensiv. Men där man kan hjälpa sig att få verktyg för att vara en bättre medmänniska när det gäller psykisk ohälsa. Mm. Jag kan mejla dig, Paula, särskilt om det. Ja, via vår regionala folkhälsan ihop med oss. Och det var ett samarbete vi gjorde, Norrbottens kulturskolor. Tillsammans med regionala folkhälsan. Så det var väldigt bra, tror jag, att många av oss uppskattade det. Vi går vidare. Tack för att du är tidspolit, Evelina, en dag som denna. Börje, du får pausa din fråga till, om vi hinner på slutet kan vi ta den då. Vi har nu kommit, tack så mycket Ismo, Niklas, Anton och Johanna för att ni delar med er av era erfarenheter. Nu hann jag ju inte fråga min sista fråga, men jag hoppas att det här ska få fler att våga pröva friskvårdsplatser som metod. Och man kan alltså både drafta själv eller ta det via elevhälsan.